Vore det inte underbart att ha en Paddington hemma? Både och. Jag blir så här kluven när jag ser det. Varför då? Ja, man är så van vid att man ska sköta allt själv. Mm. Man är väldigt van att sköta allt själv, det håller jag med om. Jag har funderat på det, framförallt när du var arbetsmarknadsminister, men även nu. Hur 17 du får att gå ihop med 3 barn? Ja, det är inte utan man undrar själv ibland, men min man gör ju otroligt mycket. Jag menar, utan honom skulle det aldrig gå. Mm. Sen har man ju familjen för övrigt, mina föräldrar, mina syskon. Och man är som en stor familj på det viset. Alla måste ställa upp och hjälpa till. Mm. Men hur går det till rent praktiskt? När lämnar du? Du har en liten pojk som går på dagis. Hur dags börjar han på dagis? Ja, 7:30, 8-tiden. Vem lämnar? Ofta går vi båda två eller tar bilen tillsammans och lämnar. Vi hade en tanke en gång att en skulle lämna lite senare och den andra hämta lite tidigare. Mm. Men det sprack. Mm. Och hur länge är han på dagis då? Ja, oftast till mellan 4 och 5. Mm. Mm. Och för övrigt då, hur fungerar det? Har ni matsedel och sådär eller? Nej, vi är duktiga på storhandlar faktiskt. Mm. Att man storhandlar sådär som kött och korv och grönsaker och fryser in. Mm. Står och gör i ordning mat en gång i månaden sådär riktigt mycket och fryser in. Menar du det? Ja, det är roligt faktiskt. Mm. Men ändå, det måste vara fruktansvärt pressande ändå jämt varje dag. Ja, det är det. Så det här med det dåliga samvetet, det tycker jag är jobbigt. Och det tror jag är något vi tjejer känner. Mm. Man tycker man hinner inte med jobbet ordentligt, inte barnen ordentligt, inte hemmet ordentligt, inte kärleken ordentligt och inte sig själv alls egentligen. Nej. Det är lite annorlunda när våra föräldrar var små. Eller när när min mamma var i min ålder så att säga. De kvinnor som arbetade då, de hade ofta hjälp hemma, det var en självklarhet. Eller också var man hemma. Ja, men vi gör allting på en gång. Ja, jag brukar jämföra med mamma ofta. Hon var hemma i 12 år. Mm. När det yngsta syskonet började skolan, då började hon jobba kvartstid och sen lite mer och mer. Det var liksom först hemma och sen ut. Vi gör ju tvärtom, va? Ut och jobba, karriär, utbildning. Sen får man slå sig hem så att säga för att få tid överhuvudtaget att vara familj och mamma och kvinna. Går det inte ut över jobbet det här att vara så pressad hela tiden? Jo, ibland gör, men dels man är ofta slarvig, man inte hinner förbereda sig. Och ibland blir det såna riktiga galna situationer. Min mardröm var en dag när det var... Vet, ungarna stökade, den yngste kissade på sig, ville inte gå till dagis. Och jag sprang runt då i underkjolen och en tjusig skjorta och så skulle jag stryka kjolen. Men tiden gick och vi höll på att missa bussen för jag skulle ta bussen den dagen. Så att när alla ungarna var klara så drar jag bara mig på med kappan och åker. Så skulle jag träffa japaner i riksdagen den dagen. Det var när du var minister alltså? Ja. Och kommer till riksdagen och ska ta med jackan då. Då tittar jag alltid i spegeln, va? Och så sitter de och väntar där, så jag ser dem där. Så drar jag upp jackan, bara under kjolen, bara stäng. Och det var hemskt. Och då fick jag hjälp av en sekreterare, så hon slet av sig sin kjol och jag på med den. Och hon älgade iväg och köpte en ny. Och japanerna rörde inte en min. Fast de måste ha sett det. Ja, det är typiskt. Så kan det gå, ja. Vad kommer dina barn, tror du, ha för minnen av dig när de blir stora? Vad är deras minnen av sin mamma? Ja... Det ska man ju fråga dem, men de mår bra. Men jag försöker intala mig själv, och det tror jag håller, att om jag märker att ungarna mår dåligt, alltså att jag inte klarar det här, att de mår dåligt, då lägger jag av med det här konstiga jobbet som jag har just nu. Så jag hoppas de minns det fina vi ändå har tillsammans när vi är tillsammans. Mm. Och man städar ju inte så mycket som man borde göra, så att de kanske minns dammtussarna också. Men blir du inte irriterad då på den när du inte är städad hemma? Jo, men jag tänker bort det. Man får ju välja så att säga. Ofta är det nu 13-åringen som går och dammar och städar, för hon ser det. Lilla pigan i huset. Mm. Men kollegor och så utomlands, de måste ju tycka att du inte var klok när du var minister och inte ens hade städhjälp hemma. Ja, vi är som ett urkonstigt folk här uppe. Vi har ministrar som åker buss till jobbet och inte har bil. Mm. Och att vara ung kvinna med en massa barn... Och hade en man då som var pappaledig. De här japanerna skulle filma mig som exotisk minister. Men hela inslaget kommer att handla om min man som var pappaledig. För det var det mest konstiga de hade varit med om.
Men tror inte du om 50 år, när man ser tillbaka på oss i vår glansdagar, att man liksom kommer klia sig i huvudet och säga, vad fan tänkte de på när de flängde runt som skollade troll? Jo, det tror jag. Varför gör du ingenting åt det då? Är du smart så att du använder alla hjälpmedel, diskmaskin? Ja, efter mycket om och men. Jag var sådär som, nej, jag skulle diska. För att det är trevligt att diska, då får ja, man vara i fri och tänka. Ja, då fick man vara i fri och tänka och allt. Men nu vet jag inte hur man skulle varit utan diskmaskinen. Mm. Likadant med mikrougnen. Mm. Nej, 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 inte sånt. Nej. Men nu har vi det. Nej, det är precis så pinsam har jag också varit. Och så pinsam har jag också varit så att jag var absolut motståndare till städhjälp. Alltså, för man ska ta hand om sin egen skit. Och barnen också ska lära sig att man tar hand om sin egen skit. Men det höll faktiskt på att leda till att jag höll på att säcka ihop förra omgången som vi körde här i tv. För att det går bara inte. Och på det sättet menar jag att sådana som du och jag nästan är farliga. För att det ser liksom ut, när man ser dig blicka ner från affischerna, så ser det ut som att detta är en människa som klarar allt. Men det gör man ju inte. Nej, det gör man inte. Och visst är vi idiotiska på det viset. Jag har tänkt ofta om man skulle ha någon som skulle komma hem och städa. Jag är med 17 på att jag skulle gå och städa i flera dygn innan, så att det skulle vara fint innan den här kom in. Ja. Men jag tror tiden ändå har kommit så långt nu att man söker sig hemåt. Det är inte fult längre att vilja vara hemma mer också med barnen. Va? Och jag tror inte det är fult heller att faktiskt efterfråga någon som hjälper till hemma. Fast det är ett problem då, för man har ju inte råd att betala något annat än svart. Nu har jag hittat en underbar kvinna som är pensionerad, som har hjälpt mig med barnen och som nu städar en dag och tvättar en dag. Och så kommer min mamma och lagar mat 2 dagar i veckan. Och det är himmelriket. Mm. Jag fattar inte varför jag inte har gjort så förut i alla dessa 17 år som jag har haft barn, som jag har sprungit som en idiot. Alltså. Mm. Men du gör inte så. Nej, jag har inte kommit dit än. Du har inte kommit, du är lite yngre än jag. Jag hoppas att du kommer komma dit. Tror jag. Ja, jag tror att man måste tänka om, alltså, att det är den här vägen som vi har slagit in på är en återvändsgränd, alltså, som bara leder till alla mina kompisar bränner ut sig fullständigt. Men bara man gör något åt inte bara situationen hemma utan också på jobbet då. Mm. För jag menar, det ska gå att vara minister och ha små barn. Mm. Det ska gå att organisera också andra arbetsplatser så att man kan gå hem tidigare ibland, att man kan ta hand om barnen, kan vara borta. Mm. Så bara man inte lägger all börda på oss igen att vi ska fixa hemhjälp så att vi ska kunna jobba alla de där timmarna ändå. Så att det måste ske något både på jobbet och hemma. Mm. Och jag tror att det är vi som måste se till att det händer något. Det tror jag också. Och sen, och även det där att man inte bara ska jobba utan att man faktiskt kan vara, att det är himla bra att vara hemma. Man känner ju det. Ungarna är ju bara små en gång. Och tiden, den är så kort den där. Och missar man den så det är inget man kan ta igen. Nej, verkligen inte. Jobbet kan man förhoppningsvis ta igen. Mm. De flesta av oss i alla fall. Mm. Men inte ungarna. När är det mysigast med ungarna nu då? Tycker du? På morgnarna. Hinner du det om du ska lämna på 7:30 på dagen? Ja, de gånger man inte försöker bara somna om. Men när man blir väckt av en sån här liten knubb i hand och någon som vill ha välling. Det är mysigt. Och helgerna, jag jobbar inte så mycket på helgerna. Inte lika mycket som andra politiker. Va? Jag är hemma mera på kvällarna och helgerna. Och bara vara hemma. Bara inte göra någonting. Och då är det faktiskt kul att städa. När man gör det då. Mm. Och bakom varje framgångsrik kvinna står en hjälpsam mamma. Är det inte så ja, också? Ja, det gör det. Utan mamma och pappa, det är... Men vi sitter här och pratar väldigt klokt. Jag kan slå vad om att imorgon, kanske inte imorgon, men på måndag så kommer du att vara i farten igen. Lika idiotisk som förut. Och... Hej! Hej, Karolina! Hej, Mona! Hej, Charlie! Vill ni skriva någonting? Ja, vi vill att du ska köra ett trick för oss nu. Mm. Oss utarbetade mammor. Ja, nej, bli inte nervös. Jag kommer inte göra bort någon. Utan, är det någon som ska bli nervös så är det jag i så fall. Men det är jag inte just nu. Du kan hålla det. Ja, kortlek. Mm. Brukar fixa rätt bra. Mm. Olika kort. Ja. Nu gör vi så här. Du får ta så här stopp någonstans vad som helst. Stopp? Där. Ja. Ta det kortet. Visa det för kameran. Där om du vill. Så vänder jag mig. Jag såg det. Ja, jag tänkte se att du såg det. Nej, det gör jag inte. Tyst! Det här är inte. Vänta, jag får tillbaka kortet. Ska vi visa upp det så. Men vi har inte kommit överens om detta innan, eller hur?
Nej. Det är ett löfte. Eller, ja. Nej, men utan, det är kortet där. Mm. Mm. Så. Tror ni nu jag kan få kortet, hoppa ur leken, göra 6 stycken snurra, landa i min högra hand utan att jag hinner att blinka? Ja. Nej, det tror inte jag. Nej, det tror inte jag heller. Ska jag göra ett mynttrick istället? Ja. Nej, nej, vi gör så här. Nästa. Nej. Jo, åter den. Låter den här. Ska jag göra mynttricket? Nej, jag ska... Dessa 2 korten ska hjälpa mig att hitta ditt kort. Men det är ett rent experiment. Vilket innebär att det kan gå käpprätt åt skogen. Vilket är konstigt eftersom vi är inom hus. Direkt sändning.